Välkomna till JO-vloggen. Ja, då lämnar vi Albert Hotel och Trollhättan och reser vidare hemåt. Den här turen hem kommer fokuseras på låga kommuner i Västra Götaland som vi har kvar. Jag tror det var 4 eller 5 stycken kvar. Så det kommer bli en hel del bilåkande och några intressanta cacher på vägen. Vi får se helt enkelt vad som möter oss på turen hem. Har du inget här? Jag har 0 då. Första stoppet på vår kommunjakt. Vart är vi då? Det vet jag inte. Ja, vi försöker logga Grästorps kommun. Därför vi stannat här. Här borta är mer än 10 meter. Men jag går och kollar. Här ser det ut som ganska nedtrampat. Ja, men det är också en bajsplats. Det är papper här i alla fall. Ja. Det var som jag trodde, den var ju på andra sidan vägen. Vi letade där borta. Men den var där. Så kan det vara ibland. Men vi rullar vidare i den riktningen mot nästa kommun. Som ni ser så har jag lite finare kläder på mig. Nu börjar jag byta ut dem. De rosa fina foppatofflorna byts ut mot terrängskor. Så där är de skorna utbytta. Medan vi går bort här till nästa cache i Essunga kommun så kan jag berätta en liten historia där. När vi rullade in på Albert Hotel igår så kom vi där i terrängkläder. Ganska halvskitig, svettig. Håret var jättekonstigt. Och då stod det där utanför hotellet stod det en massa finklädda människor i kostym och skjorta. Och de tittade på oss när vi höll på att packa ur och klättra upp i takboxen. Och så bara så här, vad ska de göra där, tänkte de säkert. Men vi packade ur och bytte om. Så vi passade in på hotellet. Jaha, här då står vi vid nästa cache. Ett övergivet hus. Jag tror nästan det är till salu. Välkommen in. Du tänker att du vågar gå under där? Kanske inte borde, eller? Rasrisken är ju ganska hög. Ja, det är det faktiskt. Och du ramlar inte och slår bland alla spikar. Oh. Ska vi hitta någon cash då? Vi ska hitta en cache också. Inte bara utforska ödehuset. Nej, det också. Plastlock. Det kan vara en ledtråd. Här är vi baksidan på huset.
Vart tog hon vägen då? Vart tog hon vägen? Jag behöver gå och byta skor om jag ska gå runt där. Nej, jag vet inte. Jag ska skita i det här. Jag kan inte vara hur länge som helst här. Jo, vi hittar den! Ja, den var inte enkel, det var den inte. Men skam den som ger sig. Nu blir det nästa kommun. Och ger sig av för att logga Alingsås kommun. Medan hon gör det så passar jag på att byta om. Lite mer anpassat för geocaching. Byter tröja. Jag vet inte, går i skjorta passar kanske inte. Man ska springa omkring i ödehus eller i skog och mark. En blå funktionströja funkar skitbra. Det är luftigt och bra. Sådär då kan vi ge oss i jakt på cachen i Alingsås. Jag hör dig! Så, supersnabb var den här gången med. Kom inte hit, skrek hon från skogen. Det vill säga, hon har redan hittat den. Då passar jag på att ta ut riktningen för nästa kommun. Ligger 19 minuter bort. Vi kör. Okej, vi ska inte köra åt det hållet. Då har vi satt foten i Vårgårda kommun. Ja. Se vad den bjuder på. 1,5 favorit. 2 favoritpoäng. Det är ju på den sidan, det är det. Man skulle inte behöva vara i kontakt med staketet. 1,5, de är svåra. Bakom, under sten. Bakom, under sten. Nej, det var ingen ström här i staketet. Jag ser något. Det har ju fan varit här hela tiden. Dåliga ögon. Jag hittar den. Hon är som varit jävligt snabb ut ur bilen. Jag hinner ju inte med. Men i alla fall. Herrljunga kommun. Vid Södra Björke kyrka. Sista kommunen för den här rundan. Jag har väl loggat av, tror jag, halva Västra Götaland. Och har väl som sagt från 10 kommuner kvar. Men det får bli en annan resa. Och en annan vlogg tillsammans med er. Jag tackar för att ni tittade. Och ni vet vad ni ska göra. Gilla, kommentera, prenumerera. Prenumerera mera. Och där sprang hon in i kyrkan och skulle ta över en turfzon. Yes, tack så mycket för att ni tittade. Vi hörs snart igen. Hej då!